Okej, då ska vi se. Resident Evil Director's Cut fortsätter med del 2. Jag var på väg till Richard med serum, så var det. Ska vi se, han ligger. Här ligger han. Here's the serum. Richard, hold on. I'll give you a shot now. Jill, here's my radio. You should keep it. I'm... No! Richard! Det går faktiskt att misslyckas med det här att man inte är tillräckligt snabb och hämtar serumet så att han hinner dö innan man kommer fram. Då får man aldrig hans radio, om jag minns helt rätt. Och då kan man inte få kontakt med piloten direkt, men... Oj, nu är det dags att möta den stora ormen här, eller måste jag... Det bästa är faktiskt att inte slåss mot den här överhuvudtaget. Om man inte har rocket launcher. Det går inte att döda honom utan han sticker bara iväg. Och här lyckas jag dodge hans första hugg. Väldigt trevligt. Här är ett av de här emblemen då. Jag har 2 stycken och behöver 4 stycken för att ta mig ut ur mansion. Ska vi se. Ja. Jag gjorde faktiskt 3-4 försök på den här och sen gav jag bara upp. För blir man träffad där så får man alltid den här cutscenen med att man blir förgiftad helt enkelt. Am I poisoned? Give me the serum. Och man tappar ju några minuter om man ska göra en speedrun eller om man nu plantar sig som jag gjorde. Men jag tyckte jag fick till det rätt bra, men jag blev huggen av ormen ändå. Det är... Såklart så kommer farbror Barry till undsättning. Han är ju en riktig toppenkille som vi redan har nämnt ett par gånger. Tycker det är lite synd att han varit med så himla lite i alla uppföljare som har kommit. Barry! Han är faktiskt spelbar i Resident Evil-guiden till Game Boy Color. Det är väl han dock ett spel som de flesta inte har spelat. Jag vet inte om jag kan rekommendera det heller direkt, men ja, lite knepigt spel. Resident Evil Guiden till Game Boy Color alltså. Här har vi spy-zombierna igen. Missa mig. Och missa mig. Härligt. Då har jag faktiskt ganska lite kvar att göra i mansion nu. Jag behöver bara hämta 2 stycken sådana här emblem till. Och de är ungefär på samma ställe, bägge 2. Alltså vi dodgar lite zombies igen. Det gick ju smidigt. Här inne är ett av de pussel som är så typiska för Resident Evil med att flytta statyer och trycka på knappar. Någonting som jag uppskattar väldigt mycket med de här gamla spelen. Det kanske inte är just skräckmomenten så mycket, men det är mycket det här med själva utforskandet. Att man springer runt och får rycka lite i dörrar för att inse att de är låsta och utforska. Och man vet aldrig liksom vilken garderob det kan finnas en zombie och såna här saker. Då de senare... Delarna av Resident Evil har ju i princip bara varit linjär action. Och ja, jag vet inte vad jag ska säga om det här. Jag uppskattar det också väldigt mycket för det är ju väldigt bra spel. Men jag försökte dodge honom åt sidan där, men han vände sig om så himla snabbt. Alltså det är helt sjukt, de rör sig jättesakta, men när de vänder sig om så är det som de har turbo i röven eller någonting. Nej. Det var också så här lite klumpig. Jag visste att han skulle försöka spy på mig, så jag backade men var lite för ivrig att springa framåt. Här är ännu ett sånt där lite Resident Evil-aktigt pussel med att trycka på tavlor i rätt ordning. Det är väl inte så himla spännande egentligen, men... Jag vill minnas att jag spelade den japanska versionen ganska tidigt.
Och jag kom faktiskt inte förbi det här pusslet utan hjälp. Vilket kanske inte är så himla konstigt när man inte förstår vad som sägs på tavlorna. Det man ska alltså göra är att trycka på... Det här är tavlor på en... Ja, jag vet inte. Ska man säga, det är tavlor på olika bebisar och män och allting. Och man ska trycka på dem i åldersordning liksom. Så det börjar ju med newborn baby, sen är det infant, lively young boy, young man och så nu gammal gubbe till slut. Så glömde jag säga något där, men skitsamma. Jättebra blir det här. End of life, låter skitkul. Då är det alltså mitt sista emblem, eller crest, eller vad det här... Crest är det ju, jag tror det är Star Crest. Om jag får väldigt mycket pengar över någon gång så tror jag ska bygga något liknande. Så att man måste ha 4 stycken sådana här crests för att komma ut i garaget eller någonting. Så ska jag gömma dem på väl gömda platser. Jag vill en liten hund. Honom vill jag inte ha något att göra med. Gå lite segt då. Trycka i alla de här emblemen nu när man vet att det är en hund som står och flänsar, höll jag på att säga. Flåsar den i knävecket. Här nu visste jag ju, men om man... Jag tror att man ser att det ligger en crank där uppe. Om man ställer sig i rätt vinkel liksom så blinkar det till med... Att det ligger någonting uppe på hyllan där. Så se här. Ja, där har vi ju den vinkeln i och för sig. Så man kanske borde spela remaken någon dag också. Det var ett litet tag sedan. Men jag vet inte hur det är med... Det jag känner med remaken är lite att jag har mera... Jag har mera att hämta från det här spelet på något sätt. I och med att det var ett av de få PlayStation-spelen som jag spelade väldigt mycket på den tiden så att säga. Även om remaken är ett riktigt bra spel och sådär. Det går inte att förneka det. Men jag känner mer nostalgi och sånt där när jag spelar originalet. Här ska vi veva lite med cranken då, så att man kan komma förbi den här... Jag vet inte vad kallar man det? Kanal typ? Ja. Och problemet blir att jag öppnar ett vattenfall längst ner där nu som jag inte kan komma förbi, så att man... Man måste få tag på ett batteri till en hiss lite senare. Det kan vara bra. Det är inte mycket action just nu alltså. Det händer inte så mycket. Jag bara springer runt med... Och slåss inte så värst mycket. Men det kommer nog. Och som jag sa så hade jag ju klippt bort alla dörrsekvenser och sådär. För att... Ja, jag tror det blir ganska mycket trevligare att titta på. Och det tog mig kanske en och en halv timme i extra arbete, men ja, det var det värt, måste jag säga. Det känner jag med nu när jag sitter och tittar på det, att det var himla skönt att slippa de där. Spelar man DS-versionen Deadly Silence, då kan man faktiskt skippa alla dörrsekvenser. Så man slipper se dem. Här är ett sånt där rum. Här är extremt svårt att klara sig utan att bli träffad faktiskt. Som jag dodgade första zombien där riktigt bra och plocka upp den här boken då. Men man blir inboxad för det kommer en till där. Där ser ni. Det blir helt gangbangad. Och så blir det som värsta kombon liksom. Så man har inte så mycket val än att bara tanka ute. Och in i toaletten. Här är ju också ett sånt där riktigt klassiskt Resident Evil
grej att man drar ur pluggen ut ett badkar med smutsigt vatten. Jag tror fan, det var nog till och med det i Revelations nu i demot som jag testade. Då tror jag man gjorde så där om jag inte minns helt fel. Vilket jag kanske gör. Ja, det är strunt samma. Här så tar man lite skada, men det man tar inte så mycket skada av den där. Det är liksom värt att göra så, för det tar så himla lång tid att skjuta en staty och ställa för hålet där så att man kan komma vidare och utan att ta skada. Om jag inte minns helt fel så var det i remaken som var man tvungen att hålla på med massa lådor och skit för att komma över där. Det är väl en av de nackdelarna som jag känner med remaken, att när man har spelat originalet så mycket att remaken, den är alldeles för lång. Jag uppskattar verkligen den här att spelen är lite kortare som det här då, att man kan klara det på en och en halv timme om man kan det. När jag körde igenom remaken förra året så tog det nog mig 5-6 timmar säkert. Så ja, men då märkte jag att jag hade glömt bort extremt mycket av det spelet faktiskt. Och det är ju väldigt mycket som är annorlunda jämfört med det här ändå. Fick lite nycklar och ska ner i ja, vad är det för något? Någon slags maskinrum eller något sånt där. Ja, allting handlar ju om att hitta nycklar och ha sig. Här har vi nog det drygaste pusslet i spelet. Eller onödigaste kanske man ska säga. Det bara skjuta på lite lådor. Sjukt tråkigt, jag håller på att somna nästan när jag tittar på det här. Så det blir jobbigt när man kommer till en sån här del. För man kommer inte på någonting att säga verkligen. Det finns ju inte så himla mycket att säga, det är lådor, man puttar på lådor. Stark gill. Oj, vad fort det går. Kom igen nu, Jill. Så jag vet att jag har gjort fel på det här någon gång, så man måste gå ut genom dörren och in igen så man liksom nollställer pusslet. Och man blir så himla sur för det tar så lång tid. Här var det mycket vatten. När jag körde remaken så kom jag ihåg att den här delen hade förbättrat fruktansvärt mycket och den var helt annorlunda också. Speciellt med hajen där är det ju liksom verkligen, han utgör inget hot överhuvudtaget när man bara springer rakt in i dörren direkt sådär. Så kan man ju sänka vattennivån med en gång. Och då är hajen absolut inget hot överhuvudtaget. På tal om hajar och sånt där så fanns det ju ett spel till Sega Saturn som var rätt liknande med Resident Evil. Om jag inte minns fel så utspelade det typ på, ja det är något med vatten i alla fall, det kan ha varit en ubåt eller någonting. Deep Fear hette det. Och jag började spela det lite grann, det påminner väldigt mycket om Resident Evil. Det tycker jag ni kan kolla in om ni gillar Resident Evil och ha tillgång till en Sega Saturn och sånt där. Jag tror att Europa-versionen är nog tyvärr ganska dyr och jävlig att få tag på numera. Men ja, kolla in det om ni kan. Och nu när jag sa Deep Fear så kom jag på att det finns ju ett PS2-spel som heter Cold Fear. Som också är lite som Resident Evil så här, fast det är, om det är på typ, om man är på Antarktis, Arktis, Alaska eller någonting sånt där. Det är mycket, mycket kyla i alla fall. Och så är man ute på en stor tankerbåt eller någonting sånt där. Jag bara spelade lite i början i alla fall, men det var ett ganska intressant spel.
Där sparade jag en gång till förresten. Av anledning för att jag ska precis gå och slåss mot Plant 42. Eller Plant 42. Och det här är också en sån boss som är lättare om man spelar som Jill. Vilket kommer märkas. Och den här bossen hade jag nog mest problem av på min run. Jag spelade kanske om den 3-4 gånger eller något sånt där. Jag ville inte ta så mycket skada. Alltså första gången jag spelade mot den så blev jag verkligen helt sönderstampad. Jag vet inte vad som hände utan han bara plockade upp mig och one-shotade mig. För att jag hade kommit ner i korsen i min hälsostatus. Och är man i korsen då kan man bli one-shotad av ganska mycket i det här spelet har jag märkt. Så om man kommer ner i korsen ska man alltid heala oavsett. Så jag försöker springa runt och kniva honom. Ja, det är så svårt att se liksom vad han har sina tentakler någonstans. Och sen så vill man gärna akta sig för de här vita dropparna som kommer från taket. Vi ska inte gå in på så noga vad det är för någonting, men det är giftigt i alla fall. Han har vitt blod, sådär. Han tål inte speciellt mycket, men saken är det att om man väl börjar få in träffar efter träffar på det, då är det rätt frustrerande och det blir himla konstigt. Ja. Nu får ni se lite på sekvensen här. Så detta är ju anledningen då till varför det är lättare att spela som Jill än Chris. What the hell is this? Barry! Jill! Det är nog den konstigaste rekylen jag sett på en flamethrower faktiskt. Åh, jag kom på världens skämt. Den där Barry. Ja, den där Barry, han är en sån hyvens kille. Vad skulle man göra utan honom liksom? What a monster. I can't believe what the hell is this place anyway? Han bara ragear totalt. Här stod jag still för jag trodde det var fortfarande cutscene, så jag stod och drömde bort mig själv. Ja, lite inte riktigt med. Men nu är jag färdig i guardhouse och jag ska tillbaka till mansion, så jag tror det får bli slutet på del 2 där. Så får vi komma tillbaka om några dagar, så blir det en del 3. Ha det gött!